Alltså Jimmy, kolla det här. Hur kunde de där tölparna vinna järngrillen? Krävdes bara en jordgubbe i en hamburgare för att bli Peters mästergrillare. Vilket skämt. Men Thomas, tror du verkligen att du hade kunnat vinna? Lätt. Jag har grillat sedan de uppfann ute i grillen alltså. Generalen. Agent Shop Express. Fixa in oss i järngrillen. Är du allvarlig? Jo, jag är allvarlig. Okej, jag spiker Danell och Dunder. Kops in. Och du, det här samtalet har aldrig ägt rum. Så där är jag, Thomas. Då är Coop Norrbotten med i järngrillen. Och du är lagkapten. Ja, men det känns ju gode lugnt. Thomas, det var väl jättekul! Kom, nu ska jag visa vilken grill du ska ha. Fantastiskt grillsortiment, Thomas. Vi ser tillbehören, grillborsta, grilltillbehör. Vi har allt från den enklaste krokgrillen till den lite större. Kolla, 66 cm bred, det är det. Vi har små gasolgrillar, stora gasolgrillar, vita, röda, svarta, silver. Det finns allt. Vi har allt. Fattar du, Thomas? Vi har ju allt för grillen. Men alltså, fattar du? Jag ska ju vinna hur lätt som helst med en engångsgrill. Aha! Av en ren slump har jag ett trepack korv i fickan. Upp till bevis. Okej. Nu Jimmy ska du få se på en grillmästare. Hem blir fint. Ratta, ratta. Klart. Men Thomas, grillar du i butiken? Thomas. Men kolla här. Krispig på utsidan, sval på insidan. Precis som morsan vill ha korven. För grilla med Coop Norrbotten. Hein är ju kopiöst bra. Mmm. Mmm.